så jag tror jag gör. Då har vi ju Issi. Jag hänger de här. Här är ju fritt fram. Torka. Vi har på överallt eller kläder som torkar. Ja. Nu ska vi se. Ja, vad tror du? Hur är det, Ester? Håller vi på att vara klar, du och jag? Ska vi se. Vi ska ha den. Här. Det är Esters. Men vi måste ha handskar också, vet jag. Nu måste jag se vad hon hittar här. Går det bra? Jo, jag tror att det går bra. Vad duktig du är, Ester. Vänta lite, jag ska hjälpa dig.